Under rådande omständigheter är det roligt att vi kan sitta här. Det finns mindre... Rådande läget, Danny. Ja, det finns mindre grejer man kan kräcka som, alltså. Hjärtligt välkomna till vår årssammanfattning. Året var 2020. Exakt. Tillsammans med arga skånska män. Det är vi två. Mm. Sen är det en jävla massa av våra kompisar som vi brukar spela med. Är det verkligen? Vi börjar med att säga stort tack till Extrify som återigen är sponsor för oss och kanalen. Ja. Alltid, oavsett, alla väder, månad in, månad ut. Extrify M4, Extrify M42, Extrify.com. Boom. Boom. Det är faktiskt så att vi har lyckats klämma ut 99 videor detta året. Mm. Nästan helt perfekt. Mm. Skulle varit 100 då. Ja. 99 videor och sen blev det totalt 90 streams. Mm. Året börjar faktiskt med Battlefield 5. Ja. Vilket känns sjukt långt bort. Ja, ja, verkligen. Jag kan säga, under året så har vi spelat 20 olika spel. Mm. Streams och video. Och sen så hade vi faktiskt ett par streams också som var PUBG. Mm. Vilket man kanske inte heller minns. Nej. Har det hela tiden GTA och CSGO alltid funnits där ju. Ja. Garry's Mod har vi också playt igenom på en stream. Just det. Scary Maps. Mm. Och jag hade ett annat scary tillfälle att tampas med. Just det, när du satt, när du höll på daytrada och så allting rasa under stream. Så man tittar noga på en sån stream när vi spelar en sån jävla scary map. Så sitter Danny och spelar, sitter och tittar ner så här för att han har det på mobilen. Så låtsas att han är intresserad av det vi spelar. Ska vi gå in på vilka som har mest visningar? Absolut, det gör vi. Detta kommer vara oväntat för er allihopa. Ja, verkligen. Det är lika oväntat för oss. Så man bara, vad fan, det måste vara något konstigt här som har hänt. Ja. Vi gjorde en playlist på kanalen för ett bra tag sedan som vi döpte till Slaskhinken. Den har vi inte fyllt på länge. Nej, där vi bara kände att klipper man ihop någonting som är lite mimigt eller roligt så kan man slänga upp det där så att bara det får se dagens ljus liksom. Ja. Där la vi upp en video för ett tag sedan som heter Amberlamb. Så den har dragit in 300 000 visningar under året. Ja. Och det är den mest tittade videon på Arga Skånska Män. Annars så är det Pontus Jansson, Marley, Tylle och Arga Skånska Män som spelar CSGO. Som är absolut populärast. Vad länge sedan nu. Mm, men jag kan säga att tvåan, trean, fyran och femman på listan är CS-videon. Ja. Fredag i blodet är den som har allra mest. Jag hälsar alla varmt välkomna till den här streamen som kommer vara minst 3 matcher. Vilket kommer att sändas på YouTube inom en snar framtid. Varmt välkomna till den här streamen. Snyggt. Streamen. Du gjorde det så bra men är nog så fel. Ska vi lägga in den bilden som jag har skickat till oss? Med Dawson? Ja. Ja, denna ville var... visa var Dawson. Jag skickade 4 eller 5 bilder. Det var riktigt mycket days for days alltså. Ja, det var det verkligen. Det var magmuskler jag skulle visa ju. Den där bilden åker alltid fram. Har någon stream? Stream har någon flash? Ja, jag har. Och sen kommer lite fler CS-videor. Ja. Innan våra streams. Vi börjar släppa streams på hösten. Ja. Ja, men det är kul att göra det. Alltså när man känner att livestreamen är så pass bra så att den går att släppa i sin helhet. Mm. Blir det massa så tekniska strul och sånt så är det bara, fuck it. Då kan man kanske göra en highlight på det. Ja, om man känner för det. Ja. Det är många som har gillat att ha igång dem i efterhand och bara slörkolla på lite matcher tydligen. Ja. Till och med så pass mycket så att det har bränt fast i plasmateven. Just det, fan vad det var roligt. Jag minns inte vem det var som skrev det, men det var ju när vi spelade eller streamade mot slutet. Att vi har streamat så mycket Among Us och den här personen har fått igång det så mycket på tvn att det har våra webcams har bränt fast sig i kanten. Och att man till och med ser den lilla gubben som täcker för koden. Exakt. Alltså årets spel i alla kategorier är utan tvekan Among Us. Mm. För mig. Ja. För oss. För oss som kanal i alla fall. Ja, men precis. Absolut det. Ja, så vet jag att jag är nog den som tycker det är absolut roligast av alla. Ja, att spela. Ja, precis. För nej, men det kom så bra. Efter sommaren där blev det populärt. Passar vårt gäng så jävla bra. Och folk har gillat att titta på det. Mm. Och kanalen har ju fått en liten revival på höstkanten. Verkligen. Jag tror vi har fått in
200 nya medlemmar kanske. Ja, det är helt sjukt. Betalande medlemmar. Välkomna alla ni. Ja. Hoppas ni hänger med under 2021 också. Överraskningen där när man gjorde soundboard-grejen. Mm. Alltså sånt gör ju så att det spelet blir så jävla roligt. Ja. För att man är så många som kan jävlas. Hallå Tim. Hallå ja. Det låter så jävla. Jag säger inte vad du vill. Vad fan håller du på med? Är du tön i huvudet? Är du rent jävla korkad? Vem fan är det som har kopplat upp sin... Vem är det? Navigation alltså. Ladda ner lite grejer här. Nej men själv inte roliga. Vad är detta för trams? Hallå? Vad är det som skrattar till? Spring ner och lyssna på Danny. Vad vill du? Och sen sluta hela året med golf. Ja. PGA-spelet. PGA Tour 2K21. Som också var en succé. Det var bara, ska vi inte spela golfspel? Ja. Eftersom vi har suttit och spelat Mario Golf här. På slaskhack. Ja, men det är ju liksom... Ja, tempot på kanalen rent spelmässigt. Det har ju gått från Battlefield, PUBG, CS, GTA. Och sen så nu är vi nere i en sån... Så jävla temposläckare. Among Us, Worms, sitter så här. Golf. Vad myser. Ja. Något som inte var lugnt, det var ju när vi spelade Rocket League. Oh ja. På Slasklan. Ja. När vi körde Spike Rush på den old school-banan. Man kan åka bakom målen. Mm-hmm. Alltså fy fan, vilket jävla drag det är med Rocket League. Ja, särskilt. Alltså det passar så jävla bra på LAN. Mm. Runt. Ja, men efter 12 måste det vara. Ja. Och det, med detta gänget, jämna lag. Mm. Och sen så bara ett utflippat game mode. Alltså ja. de sista sekvenserna där på LAN-et. Mm. Det är ju guld alltså. Det är ju... Kebabba! Kom här bara. Jag är ju vad det spelar. Åh, hallå då. Det kunde låtit som en stumfilm här. Tre lika boys, tre lika. Kom in i chatten. Sista som händer den här streamen, det här LAN-et i streamväg. Skriver Badeline. Badeline för publikens skull. Badel byts ut i 90 minuten. Åtta sekunder kvar för Laxmig flyger och reducera. Nej! Tiden vinner dem ur händerna! Hålla på väggen. Landa på plattan. Koffan är så sugen på att få den bollen nu alltså. Alltså, nu kan du röra upp i taket här, ja. Perfekt. Badel! Badel! Ta den Leon! Nej! Yeah! Gordon Spunklund! Nej! Vad händer? Vad fan är det? Bollen fastnade ju! Jag trodde det var slut! Bollen var, gjorde så bilen bromsades upp ju. Nej! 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 Yeah! Ja då! Björnfösaren! Ingen mindre än Alfa Sport! Den stunden och även när vi lanade här på kontoret och vi spelade med Hult och Vinja, du och jag, och vi körde Spike Rush mot varandra. Ja, visst. Det var så en avslutning som heter duga. Rocket League-avslutningarna på LAN-en, de är guld. Ja, verkligen. Men vi har lite priser att dela ut, va? Det har vi absolut. Precis som på Tim och Danny-kanalen så är det dags för prisutdelning även här. Ja. Och den kommer ske... någonstans. Fast du får stå längst bort här. Så! Yes! Nu är vi här vid prisutdelningsväggen. Ja. Framför Slaskhack 20 seatmappen. Mm. Vi har varit inne och snurrat lite på det. Ja.
Både årets publikfavorit och årets spel. Mm. Det är ju Among Us. Absolut. Svårt att välja ut en stund. Så ni får en liten mix av allt det goda. Vi skrämmer björn. Det har funkat med min killknapp. Nu gör den. Ja! Sorry. Hallå, jävlar vilket dödsro. Skrek du när du dog? Vad händer? Hallå, storage. När jag gick från lower engine in i electric och gjorde en sån här jävla grej man skulle slå igång, så mötte jag björn i lower engine, och sen så fort jag var ute därifrån så stängdes dörrarna. Vi skrämmer björn. Ja, jag blev instängd i lower engine. Ajo, Kalle. Ajo, Kalle. Ajo, Kalle. Ajo. Du har annat att göra. Jag har annat att göra. Det var Tim. Kan man göra så här nu? Jag tänker bara så här. Whoop. Whoop. Whoop, snabbt, fuck! Två pass. Tim där. Fuck. Nej, nu. Vänt. Kill. Vänt. Ner här. Vänt. Någonting som vi ändå kan konstatera, att ett pris i allt det här Among Us ska ju delas ut. Mm. Och det är ju faktiskt till Habba. Mm. Och priset är ju för årets Rage. Ja. Stort grattis till Habba Sutt. Ja. Fast han hävdar ju fortfarande att ja, för att det fanns ju ändå förklaring. Alltså så att ni triggar mig också. Ja. Men det är faktiskt så, Habba. Du vinner årets Rage i år. Grattis. Jag vill stå med honom också. Ja, fan vad rädd jag blev för Albert. Längst upp till vänster i det rummet under den här bryggan som går ut. Nej, jag har inte sett ett jävla skit. För, jag, var det där uppe under den där man fick reaktorn? Förlåt, det var fiske som låg där. Jag vet inte vad fan de andra låg. Tim kom ju ner genom byggnaden norrifrån. Habba, du är död. Va? Marley, varför pratar Habba? Det är de kommentarerna vi får på vår poddavsnitt. Prata Habba. Nej, jag kan lämna hållet om du vill det. Vem var det då? Vem var det som kom efter mig in till vänster? Har du druckit energidrick idag, Habba? Fan vad du väver. Habba, jag försöker komma fram till sanningen här. Du bara kör. Ja. Sneaky, vad har du gjort för uppgifter? Ska jag sitta tyst då? Jag tror fortfarande på min nyckelteori. Om att det är björn och... Om att man har, alla har den. Nej, det tror jag faktiskt inte. Alltså det har ju aldrig varit så innan i alla fall. Nej. Jag tror inte vi har diskuterat det tidigare. Så jag är jävligt säker på Karl alltså. Du ljuger om mig, gubbe. Ja, det är Habba. Jag är sämst på detta. Habba är sämst på detta i så fall. Jag kunde vara så. På vevar utan... Det kunde vara. Björn och Alfa är det ju. Jag har fan rätt om nyckeln också. Jävlar rätt vad Habba gaggar. Snackar skit. Vet ingenting. Nej, det är det inte. Det är Karl. Då dör väl här. Kolla. Sen efter Tims kommentar i chatten kan jag tycka det är lika gott att han dog. Men... Sitter du och läser chatten medan vi spelar? Oh my god. Det var Danny som skrev det, Habba, men absolut. Det var innan. Fan vad du gaggar, Habba. Han är nog hungrig äldre. Men har du ätit middag idag, Habba? Nej, jag äter inte nu mer. Just det, fan. Går du på någon diet? Han går på köksrenoveringsdieten. Då har vi svaret där, chatten. Nej, det skulle jag inte påstå. Det blev en dålig start bara, faktiskt. Vi hoppar rakt till andra änden av spektrat. Från irritation och ilska till ren och skör glädje. Yep. Årets skrattattack. Det finns många ändå, alltså många där man blir förvånad. Precis. Och bara skrattar rakt ut. Din sån här, när vi körde proximity chat, yeah, är ju en där jag började skratta.
Men vinnaren är nog ändå att höra Emil, EPJ då, att skratta så hjärtligt åt att uttala Babben Larssons namn fel. När vi säger Babben Larsson så dör Emil av skratt. Det är årets skrattattack. Har du sett julkalendern? Ja, jag har sett ett avsnitt. För jävla bra alltså. Hon gotländskan är ju med också. Hon är fin. Vem då? Babben. Babben. Hon har aldrig uttalat hennes namn så, Emil. Babben Larsson. Nej, jag tycker bra att den heter Babben Larsson. Men det var alltså Babben. Ja. Babben är programledare för Bäst i test. Tänk att det kan bli så roligt att bara betona ett namn fel. Ja, shit, jag bara fan gråta. Vi kommer till priset för årets frustration. Och någonting så enkelt som att till exempel bara vara i tid, starta sin dator, starta Steam och se till att spel är uppdaterat. Nedladdat överhuvudtaget. Ja, det är någonting som är väldigt svårt i detta gänget. Tydligen. Årets frustration, det går till Björn och Theo när vi skulle spela Dead by Daylight. Nu ska vi nu uppdatera 3 gig. Hur långsamt kan det gå att packa upp ett jävla spel och fan händer? Okej. Prepared. Ja, men jag har lite problem. Ja, ett gig kvar. Men vad fan, du kunde inte haft det nere innan. Jag kan ju för fan inte ens... Du fan aldrig öppnat spelet. Det är ju helt sjukt. Det är nästan om Steam, Theo. Okej, nu ska vi se. Hur stor är denna uppdateringen? Ej, gig! Vill ni inte ens veta? Hur stor var den? 13 gig. Ja. Men vad fan har du gjort? Varför har du inte satt igång datorn när du kom hem? Kom in Björn, så kör vi en match innan Theo kommer. Ja, kör ni. Ja, länge. Men jag håller på. Jag är inte, mitt är inte färdigt alltså. Man tänker kanske inte på det, men imitationer kommer jämnt och ständigt ifrån oss. Absolut. Vi måste utse årets imitation. Mm. Och den är svår. För vi har ju dels de 8 dialekterna på 11 minuter i Rocket League. Träningsläger i Japan. Att de Japans bästa spelare. Bakuretsu. 2-0. Jag tror det är Niklas Holmgren som är förlagen till min kommentator. Där är Badel. Titta på Badel. Och när han kommer på det sättet, han är livsfarlig framför mål, Badel. Jag gillar att se det. Förra säsongen hade han väldigt svårt, men nu så börjar kännas bättre igen. Det ska bli kul att se. Sen sitter vi på Robinson. Precis. Och du körde Mattias. Ja, oh, just det, Pria. Oh. Ja, och Mattias och... Fan! Jävla skittävling! Fan! Hur reagerar Mattias när tävlingen är otvis? Jävla fitt luder! Jävla Ragnar! Lill Raymond kan jävla tönt jävel. Och, ja men jag vet inte, jag tror han är mer uträknad än man tror jag. Jävla tönt det var han är. Ni blir inte av med bögen. Jag vill bara vin. Jag hoppas jag har humorn är död ändå. Ja, det är bra. Det är skönt att liksom någon tar en på allvar liksom att så här, det gör ont. Ja, det är bara att spruta på. Ta det lite lugnt. Och sen så är det mysigt bara att det är någon som kommer och plåstrar om det. Känner att någon bryr sig. Han blev sprutad röven, blev norrlänning. Det är många imitationer alltså. Det är svårt som fan. Ja, och sen har vi också här med läser innan till jag gjorde Frej Larsson. Ja. Jimmy Åkesson. Alltså, det är så jävla sjukt. Vad var du sa? Visa fittan för polisen också. Jag har visat fittan för polisen. Ja, Frej Larsson är inte med på till Habba stuga nästa år. Vad tycker han om Habba stuga? Jag åker inte till stugor med såna bökar. Jävla kapitalistsvin. Vi tjänar pengar och har en egen inkomst. Jävla äckel. Gå på bidrag, gör vad du vill. Mats Strandberg har vi också som imiterar folk. Vi imiterar Mats Strandberg som imiterar folk. Ja, Mats Strandberg är en gammal sportkommentator som för några år sedan i en intervju med Expressen berättade att han hade börjat som imitatör.
Det är ett klipp som inte har så mycket visningar, men vi ägnar en stream åt att prata om det och imitera. Han, Donald Trump, han vill jag lära mig han den där. Donald Trump. Marcus Oscarsson. Ja. Jag vet inte hur han pratar, men han har ju spänd hår. Elektorsrösterna har räknats. Det är han. Det är han fitten i TV4. Elektorsrösterna är jätteintressant faktiskt. Vi kan ju bli lite grann. Ja, gillar fina. Mats Strandberg, ja. Imitatör. Imiterar svenska profiler. Alltså den är verkligen speciell. Så det är så jävla dåligt för att jag mår lite dåligt. Alltså när han... Jag pratade med Erik och Erik pratade med mig. Jag pratar med Erik och Erik pratar med mig. Det är kanske så att det är publiken, ni där hemma, som får välja ut vem som tar imitationspriset här av oss. Danny, du har sagt att du vill prata om din favoritvideo. Ja, min favoritvideo som jag själv har gjort. En video blev det på det spelet. Ja, men alltså, jag gör gärna mer video på det spelet för det var så jävla roligt. Men det tar på tok för lång tid att få ihop någonting roligt. Mm. Men Holdfast, Nations at War, den videon som vi har gjort där, Krig är fruktansvärt. Den är fruktansvärt, som du säga. Och den blir jävligt rolig. Ja. Det är min favorit. Your damn gun away, this is a march. If we have our strength in marching, they won't be able to hit us. Linkvist, ska vi hitta resten av gänget? Vi måste dra härifrån. Oh my god! Det är helt rätt tid att dra nu. Let's go! Niklas! Niklas! Nej! Niklas! Helvete! För fosterlandet! Håll i mig! Pedersen, lugn Pedersen! Pedersen, lugn! Kommer förstärkning! Vilken förstärkning! Jag har ingen riktig favoritvideo. Jag vill bara ge min favoritgrej att liksom titta tillbaka på och lyssna på. Det är allt skitsnack när vi spelar GTA. Mm, absolut. Det vill slå ett slag för alla sjuka samtalsämnen som vi har avhandlat. Väldigt ofta sexfokus. Den enda gången jag använder kontroller är när jag kollar på sån VR på. Har du inte såna kontroller då i handen så att du kan dra i bopparna? Men det är det jag säger, det är den enda gången jag använder kontroller. Jaha, jag tror du menar handkontroll. Tänk att hångla med en gris alltså. Nej, det går ju inte ens. Soppa i tungan där. Det går ju inte ens, Emil. Ja, men vad fan. Vad är det längsta ni har varit avstrimmade efter ni undanerat? Ja, 20 minuter. Fick du en blackout? Bara? Tar du inte i dig? Du får ta ifrån knäna ju. Hur länge har du det där, Danny? 3/4. Det måste ju ha varit någon som har haft länge. Vakna upp och kolla på klockan. Jag missar lunchen. 3/4. Det är rätt lång tid. Tänk att ligga helt avtuppad. Med ett bälte runt halsen. Det är som att sova. Jävlar vilket hopp. Jag vinner denna habba. 9 timmar om dagen. Jag vinner. Ja! Sen när man är klar så bara, vad fan snackar vi om? Ja, verkligen. Man har ingen aning. Så går det 3 veckor så tittar man på materialet och bara... Just fan, detta var ju svingroligt. Ja. GTA, fortfarande. Ja, efter 5-6 år. 2013 släpptes. Ja, men vi började spela 2015. Ja. När det släpptes till PC. Sjukt. Skit i det nu. Grattis alla pristagare. Ja, stort grattis. Ja, det var allting i det manuset. Jajamän. Vi gör så att vi gratulerar alla vinnare återigen. Mm. Stort grattis. Sen tackar vi för 2020. Det gör vi. Ser fram emot 2021. Ja. Är ni nyfikna på mer av oss så har vi ju kanalen som heter Tim och Danny. Där har vi gjort en sammanfattning av den kanalen, vår podd med i grupp, vår webbshop slask.gg. Skånska dubbningar också.
Ja. Vi får ha det så underbart. Ja. Allihopa. Gilla, prenumerera så ses vi. Det gör vi. Hej då.